Linda! Vad gör hon då? Går hon som en... Linda! Vill du hjälpa mig här? Jag är en robot. Kan ni vara robotar? Och jag är inte vilken robot som helst. Jag är en räknerobot. Så jag vill att ni hjälper mig nu. Se om ni kan vara robotar. Så jag ropar, leda. Såja, nu var det lite förratning. Så räknar vi tillsammans. Jag har en arm här och en arm där. Med två om jag gör så här. Jag har ett ben här och ett ben där. Med två om jag gör så här. Och med två armar här och två ben där. Fyra om jag gör så här. Jag är en robot, jag som kan räkna bra. Till fyra om jag gör så här. Och det hjälps alla åt. En, två, tre, fyra. Bravo alla robotar. Nu har vi också fingrar som vi måste räkna. Och två.